I år har färre stjärnor än någonsin tackat ja till spel i hockey-VM. Men på TV3 som sänder evenemanget är man trots det inte ett dugg oroliga. Nej du, jag är inte det minsta orolig. VM kommer att bli fantastiskt även i år. Man kommer inte bara kunna rösta fram matchens lirare. Man kommer dessutom kunna rösta på matchens firare. Det är väl en bra idé va? Vi frågade Peter Foppa Forsberg varför han valt att tacka nej till VM. Ja, men det är klart att det är tråkigt. Man väljer verkligen spela. Men jag har en skada i... Jag har ont i fingret. Jag fick en sticka här i fingret. Och så ska jag måla om hemma hallen också. Jag har lovat familjen. Efter stjärnornas avhopp gör nu förbundskapten Bengt-Åke Gustafsson allt för att hitta spelare som kan tänkas duga. Nej, men vad fan. Det är väl klart att man ställer upp för sin arbetsgivare, va? Och jag menar, jag är jävligt stolt över att vara TV3-profil. Sen är hockey-VM det enda program jag inte varit med i här på trean. Och det utlovas fler nyheter under TV3-sändningar från hockey-VM. Den här gången behöver man ju bara se max en minut sammanhängande hockey innan man har chansen att kunna vinna en bil som vi på TV3 lottar ut. Och det tycker jag är kul. Det är nytt. Det lider ingen brist på engagemang i de nya Tre Kronor. Och här kommer anfallarna i den nya Superfemman. Jag har hört att de har problem med hockey-VM, därför tar de med Merall, för då kommer det liksom till 500 000 tittare automatiskt på TV3. Herregud, jag tror att jag drar in mer tittare än vad Merall gör. Herregud, det är jag som är Subeide liksom. Så där är det hela tiden med Subeide. Hon passar rätt fel. Hon skiter liksom i det. Det är faktiskt så dålig. För vet du, så här Robert Asper, han har sagt så att jag är så här grymt bra, så för jag är så här integrikret. Så här. Robert Asper insider! Vara TV3-profil. Sen är hockey-VM det enda program jag inte varit med i här på trean. Och det utlovas fler nyheter under TV3-sändningar från hockey-VM. Den här gången behöver man ju bara se max en minut sammanhängande hockey innan man har chansen att kunna vinna en... I år har färre stjärnor än någonsin tackat ja till spel i hockey-VM. Men på TV3 som sänder evenemanget är man trots det inte ett dugg oroliga. Nej du, jag är inte det minsta orolig. VM kommer att bli fantastiskt även i år. Man kommer inte bara kunna rösta fram... Sticka här i fingret och så ska jag måla om hemma hallen också. Jag har lovat familjen. Efter stjärnornas avhopp gör nu förbundskapten Bengt-Åke Gustafsson allt för att hitta spelare som kan tänkas duga. Nej, men vad fan, det är väl klart att man ställer upp för sin arbetsgivare, va? Och jag menar, jag är jävligt stolt över att... ...bil som vi på TV3 lottar ut. Och det tycker jag är kul. Det är nytt. Det lider ingen brist på engagemang i de nya Tre Kronor. Och här kommer anfallarna i den nya Superfemman. Jag har hört att de har problem med hockey-VM, därför tar de med Merall, för då kommer det liksom till 500 000 tittare automatiskt på TV3. Matchens lirare, man kommer dessutom kunna rösta på matchens firare. Det är väl en bra idé va? Vi frågade Peter Foppa Forsberg varför han valt att tacka nej till VM. Ja, men det är klart att det är tråkigt. Man väljer verkligen spela, men jag har en skada i... Jag har ont i fingret. I år har färre stjärnor än någonsin tackat ja till spel i hockey-VM. Men på TV3 som sänder evenemanget är man trots det inte ett dugg oroliga. Nej du, jag är inte det minsta orolig. VM kommer att bli fantastiskt även i år. Man kommer inte bara kunna rösta fram matchens lirare. Man kommer dessutom kunna rösta på matchens firare. Det är väl en bra idé va? Vi frågade Peter Foppa Forsberg varför han valt att tacka nej till VM. Ja, men det är klart att det är tråkigt. Man väljer verkligen spela. Men jag har en skada i... Jag har ont i fingret. Jag fick en sticka här i fingret. Och så ska jag måla om hemma hallen också. Jag har lovat familjen. Efter stjärnornas avhopp gör nu förbundskapten Bengt-Åke Gustafsson allt för att hitta spelare som kan tänkas duga. Nej, men vad fan. Det är väl klart att man ställer upp för sin arbetsgivare, va? Och jag menar, jag är jävligt stolt över att vara TV3-profil. Sen är hockey-VM det enda program jag inte varit med i här på trean. Och det utlovas fler nyheter under TV3-sändningar från hockey-VM. Den här gången behöver man ju bara se max en minut sammanhängande hockey innan man har chansen att kunna vinna en bil som vi på TV3 lottar ut. Och det tycker jag är kul. Det är nytt.
Det lider ingen brist på engagemang i de nya Tre Kronor. Och här kommer anfallarna i den nya Superfemman. Jag har hört att de har problem med hockey VM. Därför tar de med Meral, för då kommer det liksom till 500 000 tittare automatiskt på TV3. Herregud, jag tror att jag drar in mer tittare än vad Meral gör. Herregud, det är jag som är Subeide liksom. Så där är det hela tiden med Subeide. Hon passar rätt fel. Skiter liksom i det. Det är för att du ser någon dålig. För vet du, så här Robert Asper, han har sagt så att jag är så här bra så här, för jag är så här integrikret så här. Robert Asper Insider! Vara TV3-profil. Sen är hockey-VM det enda program jag inte varit med i här på trean. Och det utlovas fler nyheter under TV3-sändningar från hockey-VM. Den här gången behöver man ju bara se max en minuts sammanhängande hockey innan man har chansen att kunna vinna en... I år har färre stjärnor än någonsin tackat ja till spel i hockey-VM. Men på TV3 som sänder evenemanget är man trots det inte ett dugg oroliga. Nej du, jag är inte det minsta orolig. VM kommer att bli fantastiskt även i år. Man kommer inte bara kunna rösta fram... Stickar.